Känner jag väl! Ah! Rumphål! Hej YouTube, hoppas allt är bra och välkomna ska ni vara till min kanal. Så låt oss prata om vad som hände den 4 juni i år 2023. Vi hade en stream som var tillägnad en av våra följare Miriams morfar, Sten Fredsberg. Så all kärlek till honom och även till dig Miriam. Vi började med Midnight Ghost Hunt och jag måste säga, jag har aldrig varit bra på att gömma mig och jag är inte det som spöke heller. Jag fick till några gånger det jag faktiskt var relativt okej, men de fann mig hela tiden ändå. Jag suger på just den delen. Men sen hade vi även gästspelarna Groom och Miriam som var med och körde och ärligt talat, ni var grymma. Epic, säger jag bara. Riktigt, riktigt, riktigt bra. Vilka detektivskills ni visade, speciellt när mannen gick över till motståndarlaget och vi skulle jaga honom. Helt rätt, kändes riktigt, riktigt, riktigt bra. Efter Midnight Ghost Hunt så startade vi upp Back for Blood. Och oh my god, där pratade vi om att gå från 0 till 100 så här snabbt. Det var som att byta från en romantisk film till en actionfylld film med explosioner, skrik och blod. Lita behövde en paus efter allt spökjagande, så Leo hoppade in och ersatte henne inför den här zombie-apokalypsen. Zombievågorna, de kom hela tiden och jag vill inte kalla det för egentligen vågor, utan jag vill nog kalla det mer för zombie-tsunamis som kom hela tiden. Det var riktigt, riktigt mycket action. Det var skrik, det var skratt och jag tror till och med att Manne och jag, vi tävlade om vem som kunde skrika högst. Och det är klart att vi hade våra manliga skrik. Ja, klart vi hade. Och jag gissar att det var kanske jag som skrek högst. Jag vet inte. Du får avgöra. Men om du missar den här streamen så har du faktiskt missat någonting som var riktigt, riktigt stort. Men det gör ingenting, för nu kan du faktiskt titta på reprisen här och få skratta med oss när du känner för det. Du kan titta på den hur många gånger du vill. Kommentera gärna nedanför om du tycker, om du har tips angående de här spelen eller om du har tips på andra spel som jag borde testa, kanske även tillsammans med mina bröder och syster. Så kan vi se om inte vi kan göra det. Jag kommer svara på varenda kommentar som ni lägger upp. Och är det så att du gillar den här så klicka på tummen upp. Är det så att du inte gillar den, klicka på tummen ner. Oavsett så kommer jag bli tacksam och glad för att du gör detta. Och är det så att du vill veta när jag lägger upp nya grejer och kanske även när jag går och streamar, ja men klicka på subscribe-knappen och även på klockan där, så får du information när jag gör detta. Men jag tycker nästan att vi kör igång detta, för det var mycket skrik och självklart väldigt manliga skrik. Så jag tycker vi kör igång. Och du, kärlek och respekt till alla dina närmsta. Kom ihåg det. Tja! Burn a ghost. Så ja. Mm. Oj, vad händer? Ja, vi har redan börjat. Ska skjuta igen. Ja. Mitt hängde sig. Nu så. Nu händer det. Autobalancer är igång. Så att jag tänkte att då... Ja, vi har åkt runt här. Så det är jag, Lita och Manne i ett lag. Yes. Du kan ju flytta över Nino. Sant. Jo, men gör då är... Ja, men de vill utmana oss. Det blev ju utmanade, så då ska de ju egentligen inte vara i samma som vi. Okej. Ja, gör det. Mm. Ja, ska de utmana oss på de fan? Så. Du jävlar. Jag är lite nervig just bara för att stackarna, de är två, men ändå. De har ju bottar. Grombar, det var ju bara Mille som utmanade, inte han.
tyvärr, jag har WC tillsammans, du får klara dig själv. Åh. Jag känner mig lite taskig. Fast alltså, bossarna är fan jävliga. De är bra. Ja, det är så att det är liksom typ inte ens... Nästan Petro spelar med bottarna utan bottarna. I'm back! Back! Yeah. Back! Vad är ni? Åh, det ska vi se här. Åh, det här var väldigt länge sedan. Man kommer ihåg hur man gör också. Ja, jag har redan glömt. Jag med. Håller jag redan på att jaga dem. Ghost, over here! Jag pingar med... Jesus! Jesus! Åh, du, vad detta känns ovanligt nu! Åh! Herregud. Hallå. Var är ni? Var är ni? Hallå? Hallå ja! Ni är det eller? Åh. Oh. Herregud vad ovant det var att köra det här spelet nu. Ja, det var det rätt. Två minuter 40. Ah! Han är här någonstans. Ah! Han är här någonstans. Hej, jag dött! Jag tog en bot i alla fall. Satt fast. Vi måste ha vacuum, ja. Jag sticker och hämtar. Japp, jag vakt. Jag vakt då. Jag ser, vi har tomat. Ja, vi har tomat där borta. Där har vi en. Vi har två till längre bort. Måste vakuumera. Yes. Vakuum, vakuum. Fiskar. Kommer bli piskad om en minut och 20 sekunder. Ja. Åh, här hemma. Oh shit. Ah, det var där som man pingade jag. Jag kommer inte ihåg. Nu är ingen. Inte jag heller. Här har vi någon. Nöd! Woho! Jag gjorde ingenting, men det var bra. Men ge mig ett ög. Och så jag med min påse. Oj. Ah, shit. Nu får vi... Nu får vi... Gömma oss ordentligt. Ja. Det här kommer inte gå bra för mig. Känner jag bara sådär spontant.
Jag ska försöka inte kolla på er. Inte ni vet var ni är. Vi får se var vi hamnar, för att jag satte ju, jag har ju inte tryckt av autobalancer. Ja, okej, okay, den kör en, en automatisk, eller? Nej, jag ska se här, vad hade det? Den kommer nog dela upp oss på det. Ja, det var det. Nah. Vill ni att ni ska fortsätta så, eller vill ni bli... Men nu tror jag vi väl är samma. Ja, jag tror jag. Ja, det tror jag. Nu är vi det. Det är nästa bana som... ska se. Jesus, det laggar till. Det är ju att de verkligen har tittat på oss när vi har... Inte bara. De kan ju vara taktiken, tycker jag. Nej då! Nej då. Inte alls. Jag försöker hitta en inställning för att det tar längre tid för dem. Och se mig på streamen. På en delay. Kan vi inte bara lägga en sån delay på typ en minut? Output. Nej, det är fel. Det här kan vara intressant att se hur snabbt jag dör. They're here. Oh no! Jag är jättedålig på att gömma mig. Jag med! Åh, vad nöjd! Vad jobbigt, det kändes som att jag körde liksom med andra människor. Och inte bottar. Stream delay! Ja! 60 sekunder! Så, apply! Stötta på mig! Nu tar vi sån här en minut stream delay. Får vi se om det händer. Nej! Hello! Oh! En bot som tog mig. Det var en bot som tog mig. Lät du en bot ta dig? Ja, en bot. Ja, men de är brutala. Just när det gäller spelet, just så är bottarna jättebra på det här spelet, tycker jag. Ibland. Nej, jag blev vakuumerad. Jo! En vakuumförpackad manne. Ja. Nu ska jag inte kolla mot er, så att de inte ser var ni är. Fiskar. Gråsög mig. Jävla groms. Vill inte bara jag ska putta på dem. Citat. Gromsög mig. Vad är han? Jag ska putta på honom. Putta på honom. Mycket gott med vindruva. Innan jag ska kolla mot en vägg. Ja, precis. Väldigt intressant. Var det de här sockervaddsvindlarna? Nej, det var det inte. Det var något annat. Jag har inte hittat dem. Jag letar efter dem överallt. Jag har sett dem ibland på kvanten. Jag har aldrig sett dem.
De kommer bara i september månad. Nej! Låt mig vara! Låt mig vara! Det lät som låter Figaro. Figaro, Figaro! Låt mig vara, låt mig vara! Aj. Låt mig vara, låt mig vara, låt mig vara. Nej. Rumpål! Fan också! Oh, han sög mig också! Domsväng dig! Dagens citat från allihopa. Domsväng mig! Ja, nu kommer vi! Come to daddy! Hello! Hello! Ja, men tjenare! Nej, men... Hallå! Hallå! Hehehe! Ja! Ja! En kvar! En kvar! Var är de? Var är de? Natasha! Oh. Jag borde ha sådana här honor. Nu är det, nu kommer återbalanser, så nu gissar jag på att det blir slumpmässigt. Mm. Vill ni vara med 6 nu mot botten, frågar Rom. Vad tar du? Nej, det, ni utmanar oss. Men skulle inte Leo komma in? Jag vet inte. Han var väl upp, är fortfarande upptagen. Ja, han är inte online nu. Nej. Grom poängterar det igen att han utmanar ingen. Det var Mille. Bra musik. Ja, ni får skydda mig. Jag kommer snart. Japp. Yep. Yep. Perfekt. Och den här banan är större också. Ja. Man har ju en minut på sig tills allting börjar. Jag gillar den här låten. Men bra. Baby.
Då hamnade du i spöklaget, tills jag på mannen. Nej. Okej, jag ser inte det. Men jag ser skinnet där. Okej. So many ducks. Just det, ska du inte protect me nu? Ja. Ja, jag har ingen radar på mig. Jag stannar här vid Nina för tillfället. Jag springer med Manne. Det är någonting här. Här! Där! Så. En nere. Five to go. Här. Hallå, Mirre. Hej, Mirre. Den lilla raden, lite opowered. Jag har fortfarande inte fått ordning på hur man gör det där uppdraget när man väl får raden. Nej, den är för jävla. Ja. Även om man står rätt på föremål så verkar det inte så att det funkar. Yeah! Ja! Tjena! Är det du, Gro? Nej, det var det. Det var du. Det. Tada! Vad sa? Aj. Du, din jävel. Du kom med dörren. Fan. Han gav mig bitch slap med dörren. Fan, alltså det där är ont. Dörrar är väldigt tunga. Har vi hittat dem än? Ja, det är en kvar. Ja, en kvar. Det är en kvar. Jag måste också dammsuga upp. Ja. Gå och suga ner det på en grom. Jag ska också ta en vacuum för jag har det som uppdrag. Jag sög ner det. Nu ska jag suga grom. Kom hit grom. Ta en. Jag fick Bernard. Oh no. Jag har bara en minut på oss. Ja, just det. Jag har ingen radar med mig. Så jag har inte heller någon radar. Jag har en, jag springer runt här. Här har vi någonting, eller hade någonting stort. Det var någon fälla. Ja, oh, jävlar. Ah, det är spökena som bor oss. Ja, det är det. Det är någonting här i närheten. Det är säkert något litet i en butik eller någonting. Ja, vi har snart 15 sekunder. Oh! Uh-oh. Yep. Retreat! Uh-oh. Retreat! Jag ska gå till med det. Skjuta, skjuta!
Nej, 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 nej! Nej! Fuck! Jag bara hör den här lilla dockan. Nej, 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 nej. Nej, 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 låt mig vara, låt mig vara, låt mig vara, låt mig vara. Ja. Oh shit. Jag fick lasta på mig. Oh shit, chicken nugget. Oh shit. Go, go, go. No. No. Oh. Okay. Jag tror att du får mig direkt. Akta bakom! Grom! Au! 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 Yes! Ah! Nej, jag är den tysta. Nej, Milo sprang iväg. Men du på andra sidan, den här där ramaren, vad fan är det? Oh, come on, come on! You can do it! You can do it! Jag skulle ha haft en defibrillator nu. Hon är bakom dig, du. På andra sidan är plakett. Där tog den, på vänster sida. Och på höger sidan. Det är två stycken. Ja. Är de två? Ja. Är det mirror och en bot? Mirror är under dig. Oh boy. På höger sida. Och tycker du det? Jag tycker att det är jättespännande. Det är jättespännande. Ja. Det är också att det är som att titta på en actionfilm. Jag sitter och med min 2 liters vattenflaska. Gött. Ska du dricka så mycket vatten? Men. Eller en vatten? 30 sekunder kvar! Woho! Oh shit! Kommer den andra med? Han är under dig. Håll ut, Juran! Håll ut! You can do it! 3, 2, 1, yes! Oh, yay! Tack för att Mille var snäll. Jag gillar min lilla påse. Den hade jag behövt nu, en påse. Där gick du ner nu då? Ooh, gett. Tryck på F. Fred nu! Man, de kan väl hoppa över. Vi kan köra mot bottarna. Ja, kan vi ju fixa. Mm, gör vi det. Ska vi se här, jag ska bara komma in själv här. Det är jag.
Då tar vi upp. Jag vill ha vapen. Och sen när bottarna kommer fram här så att han bitar. Oj, tryckste du väldigt tyngre. Hello! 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 Fuck. Jag kan inte byta mot bottarna än så länge, att det är så. Nej. Jag ska se här. Nu så, där kom det. Ja. Hello! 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 Jag måste ju hitta min lilla gubbe där, vad fan är det? Gubbelådan. Ja. Det är fan min favorit. Där är en gubbelåd. Hello! Varför kan jag inte... Jag kan inte ta, verka som att jag kan inte byta plats. Jag kunde bara byta plats på en utav dem. Va? Gick inte? Inte helt och hållet. Ja. Men vi kan få hoppa ut då och göra mer. Ja, det ska vi se här. Jag ska kolla här och se vad som... Ja, det är väl just att spelet har börjat bara. Det är väl där. Ja. Bling. Men vi går ut och gör en ny map. Ska vi göra det? Ja, så att alla kommer på samma bok. Ja. Yes. Tror jag vi kan göra. Leave. Då går vi ut då. Ja. Party leaving! Bra, du hinner äta lite först. Ja. Och så... Man ska se create match. Ja. Så där, custom game rule. Syrran är the game master. Så, nu är koden för att komma in i lobbyn annorlunda. F7A7CF. G? Okay. Sa du F, A? Nej, F7. Mm. A7. CF. 83869. Sätas. Nej, fan också. Ja, det går bra nu. Ja. Där, ja. På Mirin. Se, vad har vi? Jag har ju massa poäng jag har tryckt in mig här, tror jag. Mm. Kommer Grom in också, eller? Tror det, nu är nog på väg snart. Nu så. Vill du kolla igenom dina skins först, Manne? Jag tänkte bara kolla, finns det inte någon sån här... Sätter igång mikrofonen på spelet. Jag vill vara med på voice chat, men vår voice chat är till för familjen. Jag ska se. Audio. Audio, va? Jag börjar vara någonstans där, så kan man prata inom spelet. Ja, någon knapp måste man trycka, tror jag. Bindings. Då är det ju... Push to talk Q. Q trycker man. Okej. Okay. Jag ska se om jag har samma. Change key binding. Jag ska nog ändra min också. Du brukar ha en annan knapp för dig. Push to talk. Ja, jag har Q har jag ping location. Okej. Okay. Det ska vi se. Då får jag ändra det. Vänta lite grann. Give me a second. Ja. Kommer inte ihåg vilket jag har där. Ping var ju på scrollen på min del.
när man pratar med honom. Så, push to talk all då. Okej. Okay. Eller team kanske man ska det på kanske. Jag tog det på all för att ändå... Ja, det, jo men det, jag kör också det. Men de kan inte vara i samma lag som oss eller? De är ju blåa. Jo, men det ska gå att ändra sen. Jag tror det i alla fall. Ja, då kollar vi. Kör! Japp. Aha. Jag ska ta och ändra det i server tools, ska vi se här. För det ska gå att ändra. Mm. Asylum. Ooh! Mm. Jag ska se här. Mm. Hör du mig, va? Nej. Hallå, hallå? Nu. Ni hör mig? Hallå! Tjena! Hej! Vaka! Men hörs jag? Ja, hörs. Yes. Dock, jag behöver nog ändra ljudet lite, för jäklar vad högt där. Jag hörde det också. Va, är du högt eller? Vänta lite, där försvann vaxproppen. Ja, den flög ut. Nej, men den gick in i hjärnan, vaxproppen. Ja, just det. Det. Om man stänger av Discord då, tänker jag. Om man försöker spela på det här sättet och prata. Jo, det kommer att bli bra. Det här ska bli kul. Jag vill se om jag gör... Botjakt! Så. Ja, hörs jag spelet nu? Japp. Undrar hur långt bort man kan höra varandra. Hör man... Liksom, jag är inte ens nära dig lite och jag hör det fortfarande. Ja, jag hör dig också väldigt bra här. Ja, jag hör också. Jättebra. Hallå, hallå, hallå. Hallå. Ja, jag hörde det lite längre bort. Proximity. Hallå, hallå? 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 Men nu, vad det gäller nu då? Borta någonstans. Jag har ingen radar på mig. Nej, vi har någon spöke i källaren här. Ja. Ja, LTV här, han den inte flyttar på sig, eller? Jag springer omkring och suger upp folk. Ja, ja jag hade en här, bra. Så tänkte jag tog här, det. Här! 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 Det är någon här. Var är de? Den. Död! Mycket bra. Mycket bra, very good, very nice. Mycket bra. Jag måste ju använda den här. Åh, det där lät ju snuskigt. Jag har ett spöke här inne någonstans. Jag har fått mat! Okej, vad blev det för gött? Laxpotatis och citronsås. Ja, vi har någonting här. Vart kan man vara, tro? Toalett? Var? Kom hit. Kom. Ah, det var det.
Det är lite lustigt, vissa hör ju jättetydligt. Medan andra... Det är för att man använde proximity-versionen utav... Han använde liksom C istället för Q. Så han är ju liksom... Vad är han? Han lär sprang upp, va? Nej, död. Jag tog upp han. Han är borta! Uppsugen! Jag suger upp han. Han suger. Någon är kommit mig. Det är någon... Det är en här. Oh. Ja. Vill du säga någon kom hit, alla kommer. Teamwork. Vacuum cleaner here. Så den dog. En till. Oh! Nah. Hunter's Queen! Nice! Fuck you, guys! Min gubbe visar fingret. Det var två fingrar. Ja, två fingrar. Japp, yep, två fingrar. Japp. Yep. Kan man inte sätta så att den så att man kan prata hela tiden? Ingen aning. Det får någon annan. Det är lite jobbigt att försöka att liksom trycka på knappen hela tiden. Ja, samtidigt som man försöker flytta på sig. På öppet här så kan jag... Jag har ingen aning. Vadå? Vad man nu ska kolla efter som stöke. Ja, det är bara gömma sig, tror jag. Ja, det... och döda. Bästa du kan gömma dig för. Ja, det är att välja ett föremål, sen får du ju, samlar du ju på dig ektoplasma under tiden om du står still. Det är bara att spamma taunt. Så problemet är ju att är det andra spelare så hör de dig, men bottarna är inte så smarta. Okej. Okay. Mm, jag har inte varit en dörr, verkar vara typ en av de bästa grejerna. Ja! Oh ja! Oh ja! Det är roligaste. Ja, verkligen, vad smäcker du? Ge man den bitchslap! Min tur. Okej. Man kan ha en TV. Har du spelat en del mer, eller? Nej, hon skaffade det här i torsdags för att det blev gratis då på Epic. Okej. Okay. Då är jag väldigt ny. Ja, nej, för då vet jag att du får också... om du tittar på kartan eller tittar runt omkring så ser du till sist en shrine. Där kan du byta olika förmågor. Men du måste få poäng för att låsa upp de förmågorna. Jag gissar på att du inte har gjort det än kanske. Nej, inte än. Nej, när man klarat en bana får du ju... Spenderar du på att antingen köpa... köpa skins. Eller som det är nu, köpa en massa... egenskaper. Nej, i början så har man inte så många, tror jag. Man har bara en eller två kanske. Okej. Men du kan sakteligen låsa upp fler. Sen får du också till exempel du får utmaningar, challenges som du kan göra så du får extra poäng. Men i grund och botten det är att hitta ett föremål när du spöker och försök hålla dig borta. Sen finns det några föremål som heter hero props. Och de, till exempel, det kan vara rustning och då kan du stå och svinga med ett svärd och ta död på bottarna. Ja, som Gaston och Manne försökte göra där i början på ena banan. Jag blev ja, men Mira har dragit en.
Jag har dragit den med vad heter det, med dörren nu. Pappa med. Mm. Ja. Jag har tagit två nu. Ja. Ja. Jag har en här. Jag försöker hålla igång den, men den vill inte. Lyckat, jäkla dum bot. Jag slår vid dörren och skjuter rullstol. Ibland är det också att de hamnar på något konstigt vänster, att du öppnar och stänger dörren och ingenting händer. Den bara, botten bara följer med. Ja, det är det jag har haft problem med här väldigt mycket. Det var inte lätt att köra mot er direkt. De har ju dock kunskap om det här spelet. Nej, men det är krångligt ändå. Jag har öppnat upp dörren för dig. Är du en gentleman alltså som öppnar upp dörren för dem? Ja, passar dig med jag försöker vara snäll. Nej, det tänker jag inte göra. Sorry, not sorry. Hur går det här? Nej, jag dog! Har någon av oss dött? Ja, jag fick granat på mig. Ja, och Lita står ner i källaren och bara hoppar. Jag är nu kör vi dog! De såg upp oss. Pappa, du blev sugen. Jag säger inte vad jag var på väg att göra. Han är så kränkt nu. Ja. Hashtag kränkt. Hashtag uppsugen. Dog din mikrofon innan? Hashtag uppsugen. Det var äcklig jävla blur. Hallå? Cannot area talk. Aha, där är du. Hej då! Jag har ställt mig i trappan. Bottarna bara står och tittar på mig men gör ingenting. Eller stegen. Hur många har vi dödat förresten än så länge? Det ser man, till exempel, du ser upp, längst upp i mitten där. När det för de blå det är vi och sen är det fyra stycken röda, så det är fyra stycken bottar som är kvar. Alltså, jag har blockerat dem. Jag har ställt mig på stegen. Det är 8 sekunder kvar. Oh. Ja, det är 3 stycken som inte kommer förbi mig här. Jajamän. Nu ska vi äta upp dem. Go to daddy! Come to papa! It's time! Yay, vi lyckades! You mother trucker! I eat you. Jag gillar min lilla påse. Wow, 0 spöken förstörda. Shit. Oh, jag kom upp i level. Duktig! Promoted to Apprentice Hunter 2! Nice! Ah, du har snart 3. Nja! Bara... Ooh! Ah! Vad ska vi... Vad har vi för uppdrag då?
Jag ska vacuuma. Man, den är inte så jävla svår. Du använder radarn för att hitta den. Och sen klickar du med scrollhjulet för att pinga där du tror den är. Om du prickar rätt så kommer det bli en orange indikation. Ja, ska testa. Okej. Okay. För det var alltid lite småklurigt hur det funkade. Mm, men det, det låter ju ändå ganska rimligt liksom. Ja, det är så jag gjorde när jag fick det uppdraget. Så jag klarade den på det sättet. Jag liksom spammade runt med E för att flytta objekten. Och sen när jag visste vart spöket var, då markerade jag den med scrollhjulet. Titta där, lärde vi oss något nytt. Asbra. Ni spelar och ni lär er vad ni spelar lyckat. Amen! Man ska aldrig sluta lära sig. För den där har alltid varit krångligt. För jag till och med kollade upp det. Och det stod ingenstans hur man skulle göra den. Ja, precis. Så att, efter den här ska jag och sambon ut med flingan. Så ni vet. Amen. Jag är lilla bobbe. Har spöke häråt. Okej. Okay. Jag tror det är på andra våningen. Okej. Okay. Oh! What the fuck? Slänger grejer på mig. Oh! Nu igen! Här uppe. Den är här uppe någonstans. Wow, jag hittar! Okej. Vart är du förresten? Jag är på andra våningen med spöket. Ouch. Au. Okej. Okay. Nice! Där den dog. Aj! What the fuck? Det var poltergeist grejer som slog där dammarna. Oh my god. Vem är det som ligger där? Vänta. Det är vid mig tror jag, men jag vet inte vad det är bara. Så välkommen tillbaka, Grom. Ja, det är den. Okej. Hello, where are you? What can I call it up to? Ghost sighted. I saw a ghost over there. Det är så man pingar dem. Ah! Det blev en docka. Det verkar hur det är, min karaktär säger att det är ett spöke här. Jo, okej. Där var det. Ghost over there. Jag håller mig till dig då. Okej. Okay. Whoa! Okay. What? Ghost over here. I saw a ghost over there. Feel the chill. Några av er är fejk! Ja, men inte jag! Låt mig vara! Jag är inte fejk. Jag är här. Vadå, kan man slå varandra? Kan man slå varandra, menar ni? Nej. Ja, jag menar väl det. Nej. Nej, vad tänkte jag på? Har vi några av oss blivit dödade, eller? Nope, men vi har tre bottar kvar.
Okay. Det var den här i första våningen. Den smet. Jag tyckte jag såg någon slott och jag kommer hit. Det gjorde den. Kan man vara? Var är du? Jag vet inte vart den är. Jag ser ju ingenting. Ibland är det jättesvårt att hitta dem. Ja. Det var jag märker det. Ja, jag använder det för att försöka hitta dem, men det är svårt. Jag tror det är den jag hör, Manne. Men vad fan, det går ju inte att... Fan, jävla bajs. Jag kan inte få bort den här. Detect the ghost with radar. Det kan vara något i mig. Where are you? Göm er, vart ska vi gömma oss? Oh shit! Nej! Låt mig vara! Nej! Helt shit. Shit. Ja, han kan inte ta mig. Det fanns att ta mig till... Luta. Va? Du hoppar här. Hoppar upp på skylten här. Jag har 4 spöken här under mig. Men fuck. Oh shit. Det här är inte bra. Jag samlar alla. Alla här just nu. Så kom inte hit. Försök att hoppa. Sådär, ja. Så. Säkerhet här. Jag ser på... Kom då! No. Rumpa! Yay! Yes! Nice! Good! Nej, jag måste lämna nu för... Mycket duktig. Jajamän! Åh, nästan en level. Jo. Jag levelar upp till level 8. Yes. Tomten är min. Vi lägger en sån och lägger lite fällor. Va? Hello? Yes. Bottarna är inte nådiga.
Hello? Come and find me. Hey. Hey. Hello. Var är hitta ni mig inte? Spring, Lita, spring! Slå han! Döda han! Run! Spring! Ah. Ah, Manne dödade dig. Ja, han blev kickad och sen fick han komma in igen. Men va? Åh, han streamsnipar mig! Nej, det kanske inte gör kanske. Jag hoppas att jag inte gör det. Åh, jag blev uppsugen. Speeding time. Så okej, så brorsan tillhör det andra laget nu alltså? Ja, han blev kickad och så kom han ju in igen. Men jag kan ändra det sen när vi kommer tillbaka. Okej. Okay. Undrar om han hör mina plingar? Om de är jäkligt svaga de plingarna. Richard! Richard! Jag springer! Nej! Nej! Så teabagging. Amen! Ah, vi har en kvar alltså. Yep. Vi har en bot. Jag gillar botten. Ja, man håller på att döda botten. Nej! Verkar som man bara kan höra sitt egna lag, kanske. Ja, det verkar lite så. Eller ja, du kan prata overall, tror jag. Du har en... Ja, du har en knapp för... Team och en knapp för all. Ja, jag har samma på båda.
Oj. Ja. Då så. Ska vi se hur detta går då? Ja. Flyttar du över man till detta laget nu? Det verkar inte som att jag kan göra det just nu. Ja, men det är nog för att han är inte inne. Nu borde du kunna göra det, för han är inne i spelet nu. Jag tror när man laddar in liksom väljer vad man vill ha för saker som man inte kan flytta över till det andra laget. Tar du och testar att flytta mannen nu lite? Det går inte. Nu försvann den knappen. Nu är det antagligen satt. Ah, rip. Du kan inte flytta på mannen, eller? Rip. Nej, jag kan inte flytta på någon alls. Han, det kommer skit. Antingen har han skitskoj eller så sitter han och svettas skott just nu. Sweating bullets. Han har skitkul. Ja, jag tror det också. Ja. Nu ska vi försöka få tag i han bara. Jag har hittat han. Följ efter dig, pappa. Det är man är soptunna. Jag fick han. Någon som har vacuum på sig. Nej, inte jag. Sug upp han. Ja, botten sög upp man. Ja, det är bra. Alltså, jag hittar ju inga spår. Ingenting. Det är någonting som plingar här borta. Vacuum cleanup needed here. Nice. Me like. Är alla snabbt borta? Jag ser bara player och ett nummer. Den är där, eller? För jag ser ju dig och Linnea. Ja, för jag ser player 7, 98 och så vidare. Ah, okej. Okay. Det har buggat för mig. Bugg. 2 minuter kvar. Nej, det var det inte. Jag kommer vara en fälla. Det var en gammalt spöke som var i den. Ja, här var spår. Den flyttar dig. Spåren hinner försvinna innan jag ser vart de har gått.
Hallå där, ja! Varför skjuter vi på den botten, eller va? Jag tyckte... För jag tyckte han var blå, men det var inte. Jag tydligt. Spökar. Jag var såhär, han skjuter, jag skjuter, jag med. Spöke? Spöke? Vad har vi spöke? Det var det spöke. Okay. 40 sekunder! Oh no! Tretti? Då är det dags! Vi har ju större chans om vi håller ihop i och sig så vi kan köra allihop samtidigt. Nu kommer de! Kill them all! Det där var nog mannen. Wow! Det där var mannen. Jag är död. Oh no. Är du jämte mig, Grom? Bakom dig lite. Du dödade manne. Det var det viktigaste. Nu kan vi avbryta. Vilka är det som hoppa, lever? Hoppa. Tack. Ghost over here. De är bland planeterna. I like to move it. Come hither! Ow!
Where art thou? Ah, 5 sekunder! 2, 1, 0! Nice! Ja, men ska vi försöka få in mannen nu då? Ja. På mig så står det bara player och ett nummer. Jag ser ju inte namnen på er. Så, nu kommer han in igen. Men jag kan inte höra honom. Nej, inte jag heller. Nu hör vi. Jag hör inte, manne. Jag hör... Han hörs i Discord, men inte mer än så. Ah, okej. Jag tycker det är roligt, man verkligen kan hoppa upp på dinosaurieskelettet där borta också. Kommer dem! Hör ni mig? Nu! Ja, nu. Jajamän! Hallå? Nej, vad ska jag? Är det hade samma idé som mig nu då. Jajamän! Pockack! Ja, jag tänkte i första, sen blev jag piskad själv, men det är en annan sak. Ja, okej. Okay. Jag sa råka skjuta dig. Ja, jag brinner! Varför? Han brände mig, din jävla... Hon kan inte hjälpa dig. Men rör mig inte, stopp min kropp! Stopp min kropp! Ah! Hello. En kisse. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Men rör mig inte. Hopp. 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 Hopp, hopp, hopp. Det är 2 stycken efter dig ner. Ja. Jesus. Ja. Krävs 2 stycken för att ta henne, vet du. Nej. Jag döden dog. No. Jag springer fortfarande, ja. No. Brorsan. No, syrran. No, syrran. Oh, jag hittade en kassett. Du kan vara ett kassett. Jag hittar musika. Hör inte det sedan. Ah, jag försöker. Jag ville komma bort till dig och återuppliva dig, men jag blev bortputtad. Hur går det, Nino? Jag mår bra. Jag sitter här. Jag är inte... jag och Grom. Vi sitter här och tittar på vad som händer. Nino borta. Hej. Nej, han lever fortfarande. Va? Ni är inte här. Jo, han är där uppe. Här är jag. Ja, han lever fortfarande. Jag hör inte han. Hör inte han mig? Pratar, men jag hör inte honom.
Hej! Ja, hör ni nu. Ja, det kanske är just beroende på vilken... För jag hör honom avlägset, så då använder han ju den andra... Hello? Andra spelmicken, eller vad man kan kalla det. Hello? Ja, han har ju det att han har ju båda på en och samma knapp. Och jag tror han använder den proximity-chatten mera. Två små ugglor, så söta ni är. Ska bara teabagga lite fortsatt. Ja, what? What the fuck? Oj. Nej! Jag har fått en som är på mig! Du har fyra på dig. Nice. Sug! Det är ingen fara, de är ganska dumma. Och det är ju borta, alltså. Stopp i kropp! De är riktigt nitiska. Det var en till! Nej! Nej! Här har du en anka. Jag hör inte den ni nå Hallå! Jävel... Vadå? Han måste ändra på keybinds då, i och med att han har båda på en och samma knapp. Ja, men det borde fungera ändå. Ja. Jag dog och blev uppsugen. Uppsugen? Jag försökte... Och ni, jag blev uppsugen också. Ja, jag försökte hjälpa Linnea. Det är helt sakta. Lägger på mig Nino och botten då, alltså. Ja. Yeah. Ingen press alltså. Ah, dock, vi kommer att alltså. Klara av det. YOLO! Nej, vad fan har vi botten då då? Vad säger bottarna? Där har vi en! Ja, lycka till att få mig när det är några sekunder kvar. Bottjäkel. Hej! Dos! Uno! Gomsi, gomsi! Jaha, bottarna försöker gömma sig. Tre stycken på ett som var ställe. Lyckat. Där är jag! Det jämlar sig. Fan, är det de två sista bottarna nu då? Generatorn. Mm. Nej, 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 de är inte längre! Nice. Åh, nej. På en runda. Vad sa du där det klipptes bort? Det är level 9,5 på en runda. Nice. Spectre cannon. Dang. Hello, hello. Hallå? Yo! Hallå? Detta blir nog min sista, sen tänker jag upp över till Minecraft igen. Yes! Jag hör inte Nino fortfarande. Ahe! Jobbigt.
Ja, det var väl det som Grom var inne på, att du har båda knapparna tillsammans. Ja. Du har också både Discord och i spelet. Ja, jag tänkte på att du kanske inte hörde mig, så att... jag hör er, men inte ni nu. Okej. Okay. Men, hör du mig nu då? Ja, fan också, nu kan jag höra honom, helvete. Jag tänkte säga att det här kanske är fördel att man inte hör, men nu hör jag honom. Awemawe. Har jag, kan inte få upp min kokosnäng. Dilililili. Inte ens med hammare och spik. Med min lilla yxa. Ägga tills jag blir stel. Bordet i tack. Paketgolvet sprack. Men äter den i! Jävla nötjävel. I feel some darkness en, here. En prop som jag gillar här, det är Mimic i stort sett. Där har vi en, va? Oh shit, vad den fick fnatt. Den hoppar upp. Det gjorde den här. Jävlar. Här borta är den. Där. Vad fan hände? Satana perkele. Den är radion. Yeah. I went my way. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Ow. Pappa, gå ner där. Nej, det tänker jag inte göra. Testa, kolla. Nej. Oh yeah. I feel a chill. Jag hittar spöke. Det är en fejkad spöke, det är en bortkull. Jag är död! Nej, det gjorde inte. Men jag höll på det. Jag har 4 HP. Man Kell har dödat Miguel. Döda kusinen. Wow! Det är ett spöke här som springer på båt. Nej, inte nu längre. Ja, 90 face på mig. Ja, du var för simande. Fan, 90 face på mig. Det bara skvätt in ylle på mig. Jag tror att klickade på klippet på den, för jag vill se det. Du kommer upp där på det. Skott är fejad. Men jag ska dra över till Minecraft nu, så vi hörs snart. Yes. Ja, men det gör vi. Tack för spelet. Hej. Hejdå. Hejdå. So tell me. What did you see out there? I am one. Alpha and Omega. Devils. Hundreds of them.
converted to, oh, corrupted by the darkness, worshipping a false god, bearing false promises, but evil meant to be our undoing. It is my purpose, no, my destiny, to shepherd my flock back to the light. But the battle for our souls, our very essence, cannot be fought alone. This I have seen! Han ser jättesnäll ut. You got it, pal. I've got many. Oh, yeah, that's mine, bro. But you will call me Prophet. Prophet. Får vi se här den. Jag kör ju fortfarande Tala. Så att någon får, den som vill får ha visselpipan. Ja, men jag får gärna visselpipan. Who wouldn't be in for a day of near death experiences and endless terror? Så, och alla får lite pengar tänker jag. Det går bra. Där kommer skatteåterbäringen. Ja, just det. Robin Hood, jag vill ha. Det är ju snart dags ändå. Vad är det? Om man deklarerar tidigt så fick man väl nu lagom innan midsommar. Ja, 8:e, 9:e. 8:e, 9:e. Ja, du menar så, du menar så. Ja, jag fick min i april. Ja, april då. Den är slut. Ja, du. Jag kör en group hug. Ja. Ja, då var det kimichammade över hela ytan här nu. Fattar, roboten alltså, robotskillade. What exactly do you mean by devil? Dan's recollection of events is not an isolated incident. There have been a number of reports detailing civilians being abducted throughout the greater Kanoa County area. I have reason to believe the victims may have been taken to the abandoned correctional facility on the other side of the river. Did your birdie say if it's working or not? That's a question you'll answer soon enough. Hope one soon enough. Typical. Oh, not too far from here, but it's just what we need. So, hey, you know this place? Used to run supplies for families living out here. Haven't seen them in a while, though. Ooh, gimme. Yes? Yep. Sure. Do it. That a ridded sinkhole? Not seeing their signature claw marks anywhere. Could have just been this time. Keep bleeding! Reload it! Åh, oh, tog du... tog du den jävla adrenalinsprutan där? Vem jag? Ja. Nej, jag har ju mini-däcket faktiskt. Ja. Det är en... Kan det hända då att ni dödar oss allihopa? Typ. Det har redan hänt. Det är snitchen. Jag tror inte varför Linnea förlorat så jävla mycket hopp. Oh shit. Skjut snitchen. Om 3, 2, 1. Den till snitchen borta. Åh oh, när jag pingar saker så gör vi 10% mer damage. Okej, okay. 1, 2, 3. No! Come on, dude! You fuckers! Fuckers! What's your problem? Don't get up.
go, Dottie. Let's go, Dottie. Ow! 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 You're not ready for the other side yet. Besides, you'd enjoy it too much. Can't have that. Get off. Thanks. Woo! Feels bad. Come down. Pocketing this. I'm enjoying paying for witty banter and shit. Final. Ammo cache. We did it. Now to get it down without waking up the neighborhood. You know what they could do. Oh! Vad vill du? Thanks, Holly. Hear that? Woo! Jesus! Blir nästan lite rädd där. Harley? Thanks. Det här kommer göra för jävla ont att få ner den jävla båten. Ja. Ja, jag åker, tar ner båten då. Ja, gör det. Kör. Vad fan är ni alla döda? Got a GPS. I'll be your guide. Det var en massa skit bakom den. Vad så du vet. Ja.
mera. Det kommer långa mallar. Två långa mallar. Två långa mallar på väg upp. Okej. Åh, det kommer kort in. They have no manners. Did that one's eyeballs just come out? Jag tar dig. Ah! Nej, nej, nej! Oh! Flytta på er! Du har bottar och förutsäder där två. Åh, oh, så hårt med! Nej! Ah! Jag dog! Men jag höll ut länge. Hej Vens! Hej Svante! Grom, det är faktiskt från... vad heter det? Det är från Doom. Som jag har spelat in, så jag har det som bakgrund. Åh! Oh. Ja, hur i helvete? Nej, nu hann jag inte lägga till någonting. Jag missade det. Hola, min namn är Svante. Vi vill börja backa. Hej Minerva! Då ska vi se. Lite cola här. Team offensive item upgrade. Jag behöver bara 50%. Kommer det behövas. Ja, jag har en defib och en pipe bomb då. Nice. Ja, jag känner att jag behöver också en liten på min... Jag har 200 om det är någon som behöver. Ja, jag tar gärna så jag kan köpa Molly. I'm like a reverse thief, but just between you and me, I'm keeping the good stuff. Det blir nog bra för mig. Gear up everyone! Keep bleeding! We had our chances. Need this! Species. Now Lisa. Everything we do is just pissing in the wind. Off of me! Nu kör vi. Kör! Need to reload! Whoop! Ow! Vad vill du? Men du! Lägg av! What? Okay. Oh, Jesus. Oh! Jag är nere. I need help.
Vad kör vi? Vad kör vi på svårighetsgrad? Det är vi har redan kört den och du är inte hur bra som helst. Precis. Whatever that is, I don't like the sound of it. Need to reload. Is it just me or are worm faces pouring out of that hole? Hang on. Yeah, I'm good. Yes, I will keep the change. Checking the vehicle. Watch out! Stinger! Cover me! Reloading! Damn! Woo. It stings! Jag har en duffelbag. Not feeling so great. En duffelbag! Found a duffelbag! Over there! Who said you could hit me? Whoa! Aj, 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 aj! The hoist is going to make one hell of a racket and stir up anything you'll find. Yes! One major league badass here! Snitch! Kom till pappa! Alltså, ni dumpade mig! Ja men du, din... Vad vill du? Komsi, komsi! Bra försök! Där är Linnea. Jag går och hämtar henne. Oj. Jag hade lite grann av ett problem. Din folie. Fine, I'm fucking... Snitch! Nej! Håller på. In här. Va? Jag har lite mycket att göra här. Kom då bara, kom då. Jag kommer snart, Linnea. Nej.
Försök med det! Ta det ändå! Hård! Jag har lite tuff! Ja, vi kan bli här. Vi springer åt andra hållet nu. That couldn't have ended soon enough. Oj. Så, Linnea, var på den här. Upp, hoppa. Tack, tack. Åh, 14 här. Jag är med. Jag är död inom 2 sekunder igen. Nice. Vad kör? One more time. One more time! This doesn't feel good. Give a tsunami of freedom. Good. Tsunami of freedom. Horde! Incoming horde! Kom till pappa! Holy crap! Var kom han ifrån? Jag dog! Rackans! Herregud! Var det sista? No continues remaining! Oh my god! Käka upp mig! Herregud! Du är ensam! Sjukt! Ja, 31 supply points, nice! Tack för den du! Man har fått hur mycket stryk som helst som man får bara 31. Ja. Man borde få lika mycket som man får stryk. Oh, jävlar vad rika vi hade varit. Eller hur? Jag tycker det är en bra idé. Särskilt Linnea. Oh ja. Fy fan. Hon är inte arg, hon sitter och äter ostbågar. Eller ostbågar. Ja, jag lever life. Jag ligger med benen upp på bordet och käkar ostbollar liksom. Den också hade man fått liksom. Supply från sådana mängder med stryk man hade fått så hade de nog sponsrat med typ hälften utav hennes supply points då. Tyvärr. Ska vi köra Trial of the Worm istället eller? Samla ihop lite supply points, för nu har vi inga kvar och vi kommer inte få några. Trial of the Worm. Jag fortsätter nog med min robot. Who wouldn't be in for a day of near-death experiences and endless terror? Okay. Jag försöker fundera på vilket däck jag ska. Jag kan inte trycka på F. Ah, det står waiting if so. Mm, det är jag som inte är klar. Tryck på F! Corruption modifiers.
Ja. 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 This is gonna hurt like motherfucker. Hive. Oh, terrifying hordes. Fan, increased incoming damage is increased med 12,5. Oh my god, det kommer dö. Upper armored explosion. Let's do it! Let's do it! Let's do it! Okay. Ingen minns en fegis. Okay. Jag hoppas vi får lite skalltotens på detta. Så länge vi inte skadar varann. Ja, nu kör jag shotgun bara så vi ska minska den delen i alla fall. Just det, man har ju lite sån också. Sån. Resistance på lite allt. Jag tar ett slippery when wet. Jag tror det kan behövas. I can tell we're in a mine, but I can't make out much more with all this ridden crap everywhere. And before you ask, no, I don't have a canary in any of these pockets. Ja, oh, vad ska vi ha? En pipe bomb tar jag. Jag har två toolkits och... Jag kör en pipe bomb och så kör jag en defibrillator, för det kommer nog behövas här, tror jag. Där har vi en skulltotem och en breaker! Breaker! Just what I need. Till vänster. Something smells bad and for... Snitch! Whoa! Hey, you! I'm gonna fuck you up! He's gonna dissect this fucker like 10th grade file! He's for the weak file! Leo nere. I need help. First time free. I'm pretty sure this isn't the first time. Thanks, Hans. I'm a little busy. Somebody want to get me back up? You're not ready for the other. Ow! Ow! Can't have that. Thanks. Alla. Take them all around. Here, take it. Give me. Everyone still in one piece? Nice. Mine? Whoa! Come on, come on, come on. Det var lite dumt att ramla ner där. Vi hoppar inte ner. Alltså nej, för sent. Hoppar
vi ner då? Ingen lyssnar på dig. Stand back! Nej, ingen lyssnar på dig. My hero. Hashtag! If I'm lucky, it'll leave a scar. I need to wait. Weapon cam! I'm coming up over here. Stay here. Need this? Better take care of that before something takes care of you. Sight. Ja. Vad vill du? I'll take it. Ammo cache. Going to fix myself up real quick. Snodde jag någons medkit? Snodde jag någons medkit? Mine. Ja, bra. Vad synd. Eller jag menar, okej. Weapon stock here. Hord. Hord. Lite... En hard. Company, and they're not here for the conversation. I got this. I got it. Au. Kommer en stor sak. Kan vi det här, eller? Hallå? Är någon här? Bam! Full HP och allting. Oh! De rika, de kan! Jag! Vad vill du? Gordito! Ex Gordito! Nej, du kan inte dö nu. Nej! Au! Nej, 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 nej. Nej! Mother effer. Kom igen, man. Nej, du kan gå upp nu. Jag ligger så bra där. Well, that sucked. Ja, lite för hög svårighetsgrad tror jag. Ingen kommer ihåg en tegis. Jag tryckte F. Min står waiting. Joining party. Vi står back for blood. Det går bra idag. Inte så.
Ska vi starta en till då? 12. Ja. ja. Alla inne. Vi ger inte upp. Alla inne. Take a look. Ja, jag vet. Da! Alla bara hoppar. Jag fortsätter bygga på min Holly. Min Holly. Holly. Holly Davidson. Ah, jag är ju maskin så. Corruption modifiers. Eller inte. Vi tar en trea på alla. Nej. Då. Vi testar det här. Var det inte den vi precis körde på? Jo. Difficulty. Och vi kör nej, vi körde på 4. Tror jag. Nej, jag tror vi körde på 3. Nej, vi körde på 3. Okay. Nej, vi hade lite mer för vi hade strax över 3 bonus multiplier. Ja. Du har 4 på hard och 4 på ridden också. Pain train. Bloodstream, making the greater bloodstream. Bloodstream. Max ammo reduce mission. Ja, det är bara ammo nu. Det var inte farligt. Det finns ju tolkig där vi inte kan se med, va? Mm. Och sen har vi snitches också som är vän. Säger han. Sprinting grillen, ja. Vad kör alla med? Shotgun och sånt skit eller? Jag kör med rifle. Då kör jag med SMG då. Jag kör windfall så vi får lite extra pengar. Åh, jag har en shotgun men jag ska nog fan byta. Gimme. We're just gonna jump into this water, aren't we? There's worse out there. And this is what you're going to complain about? Shopping time. Den tar vi. Pipe bomb here. Se tolkis har jag. Mine now. Mine now! Då kör vi. Reloading! En flasher. Ja, han gillar inte shotgun så gott i ansiktet. This may not have been my brightest moment. This doesn't feel good. Inte den så. Just direkt. Sänkte den. Åh, det som flyter förbi. Ja, det var... Det var flyttet som dog. Åh, warp chest där borta. Ja, där borta. Du missar hammare åt mig. No reward. This should come in handy. Medkit. Medkit. Yeah, I needed this. Ja, det fanns en skallt åt de här om vi backtrackar lite grann. Jaha.
där rumman du sa, inte till vänster. Jaha. Aha. Där jag tänkte gå vänster. Ja. Men var här borta. Här borta. Här borta. Då måste det vara här nu. Tack man är förlorna. Aha, varsågod, varsågod. Hitta den! I used to have something like this in my room. Really, really, really gross. I'm reloading! Ow! Are you sure you're on our side? Less breathing, more bleeding! Oh. Dead. Oh, he's out of vänster då. Men var är han kommit från? Torn! Du kan du och jag. Ja. Inget händer ändå. Och nu, du och jag mot världen, du kan bara... Ingenting händer. Jag ska bara tillbaka det lite. Jag tar gärna lite. Vad? Jag har. Shotgun, amen. Just what I need. Ammo here. Here's something for you. Check it out. Det kommer hård. Jag håller koll bakåt. Ganska roligt när man ser Linnea bara sitter och bankar. Keep bleeding. Yes. Det här är det. Finally some action. Grenade here, over there. Granat. Komsi, komsi! Här är jättemycket skit nu. Var det? Hit kommer man inte ner. Hej! Hjälp! Just det här vi snackar om med Leo, att han vill kanske gå och hoppa. Thanks. Tackar! Ja, det är visst. There's a toolkit here.
Hey, found some tools here. Jag har inte plats. Ja, var det bara en väg ner hit? Dun, dun, dun. Ja, då är det bara åka ner för gången då. Japp. Geronimo! Håll vänster, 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 vänster. Yes, I will keep my change. Okej. Score, encore! Kör vi. Do it! Okay, in your face! Let's do this. Ammo cache. Ammo! See that? Lay down and feed. Something there. Lay down and feed her children. Don't touch me. You can't touch this! Dun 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 dun! Dun dun! Ja, det var här vi var, va? Ja. Håll vänster, håll vänster. I think we got them. Eller håll höger. Höger? Snitch! I'm not doing so well after that last little dance party. Tools here. Hold on, I got you. We could leave. I have an exit. My hero. Vi har en skulltorken kvar. Vi tar det också, eller? Ja, då får vi fyra. Ow! Just what I need. Okay, what needs to hide another one? Men du! Jesus! Barrel something or other over here. Jag tar dem. Nej. Där borta. Ja, det var lite attachments också. Det var det. Inget bra. Ja, ska vi neråt igen då, eller? Mm. Ja. Oh shit, det var mycket mums på andra sidan här. Kommer vi dit då? Jaha. Mycket mums! Nej, vänta, vänta. Nej, oh, jag hoppar. Ni måste hoppa. Jag breaker också. Holy. Wow, kommer bakom. Jag tar dem bakom. Need that.
And world chest. Guns. Yes, they're both now. Hammar ut mig när jag öppnar den. Oh, bazooka till mig. Jag hammar ut till mig. Marine monkeys, jag spyr ut en massa jävla skit nu. Nice. Ba-ba-da, fix that up. You'll only slow us down. So, huh? Razor wire here. Toolkit. Light anti-armor weapons. Look! Exactly what we need to take this bitch down. That is Skull Totem. I do not like all this blood. You got it. What's that? Shredder! Fighter! Ready? Ready? Här, kick ass! Vad är det då? Åh! Åh! Jesus! Hello! Fuck yeah! Nice! Lite fin revansch ändå. Ja, men lite så. Vi måste få en vinst någon gång. Jag får tillbaka självkänslan lite. Ja, precis. Tryck på F. Vänta! Nej, tryck på F. Vad ska vi köra? Pure chaos. Ja, inte den sista, det är incoming damage increased i alla fall. Ja, ah, inte den sista. Ja, men ska vi ta mitten då? Surrounded by devils. Det är mycket eld. Burn, baby, burn. Pest eller coola? Ja, men lite så. Mm. Bing. Trial of the Worm. Collecting fabulous mementos. Ja, så då. Pass it suit på er. Nice. Jag kör en group hug. Ja. Du kunde jag slå rakt genom gallret. Det var inte roligt. Sorry, can't help you. Keep it together, Tala. Keep it together. Okay, okay, here we go. Reloading! Something's not right. Come on, us. Watch your feet! Razor wire here! Two! Snipers! Let's try to do this without snipers! Oh, you scared. What's that?
place makes Fort Hope look like a goddamn dollhouse. Control your thumb. Whoa! Whoops. Found an ammo pack. I could use that. I can't see a damn thing. Need light. Well, I'm chock it. I ain't chock it. It's the longest. Maybe you should stick to using your bat. Shit! Sorry! Keep their heads. Something smells bad, and for once, it isn't. Oh! Geronimo! Ow. Yeah, Geronimo. Ammo here. Var inte det kurs för Warp, den du tog ut med Nino? Det vet jag inte. Har du något trött? Nej, jag har inget trött. Linnea. Va? Kom tillbaka, Intel. Kommer. Intel over here. Intel. Intel. Found some intel. Need this. Intel. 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 El Intello. Mario, un super Nintendo. Okay. Birds. Hold. Trouble ahead. I can sense it. We've got company. För helvete. Dö! Jag siktar ju som en kråka! Så, för dö. Shorty! First aid cabinet.
Every copper adds up. Light machine gun! Need something good for once. Over there. First aid cabinet there. Which is lucky, as some of you look like you need it. First aid! Peace and free! Feeling I really shouldn't be wandering out here by myself. Ingen lyssnar! Ja, men för hel... Ja, gå och ta det. Jag följer med. Jag har en... Vattenberg. See that? It is nuts. First aid cabinet there. Tar du den, Nino? What about medical supplies here if anyone needs them? What are we waiting for? What are we waiting for? Let's see what we've got here. Always best to have an ace up your sleeve. I found some intel. Va? Vart? Jag. Vad hon låter! SMG here! Nino är bra på att putta ner folk. Va? Nino är så jävla bra på att putta ner folk. Har jag puttat ner den nu igen? När du puttar ner den där. Ja, men det är bara för att jag är en robot, jag känner ingenting. Got a bad feeling about this. Let's do this. We need to reload. In your face. Au. Agro. Kom här, för! Au! We should go this way. Oh, vad springer du? Get behind something! Get some light here. Lose anyone? Ja, säg samma sak. SMG. Jag har tagit mitt. Line him up. Yeah, I need that. Nowhere else to go. I'm guessing this is not the rec room. Peaches. Clear up now. Found a site. Magazine here.
Lights on, everybody. I live. Let me pull you up. No complaining. Personal space fucker. Du är en bakom dig, Linnea. Nej, nej, nej! Åh, jag föll ner. Alltså, jag är imponerad att du klarar av att hålla dig fast i spiken. Det var en sån här... Det här är lite trevligt. Vad fan var det? Hopp, vad fan är det då? Åh, jösses. Jag vet inte, jag tyckte det var lite svettigt här. Woo! Fy fan. Det är bra svårighetsgrad. Motherfucker! Nej då! Whoops! Åh, Baron Blitz! Direkt bara skit i vilket vad som hände där. Ja. Där det är ju warped copper på hela skiten. Mm, pappa har plockat upp något. Amen! Det tar ju slutet i så fall. Ja, just det. Brukar inte finnas så mycket pengar då, just det. Jag tänkte, jag kör klart på denna... Hela denna sekvensen, vad heter det? Det vi kör nu. Trial of the Worm. Mm. Och sen får jag nog av... Ja, jag med. Avrunda. Avrunda. Ja, samma här. There's no way we'll be able to get these people on the transports with that many infected around. Get them out of here. We'll deal with it. Oh, det var inte mycket du. Nej. Jag behöver skydd. Jag har en pipe bomb. Jag har ingenting. Shut up here. Bandages. Jag har hela det eller mer på den här med bandagen. Found bandages. Assault rifle. Här är en lila assault rifle för den som vill ha. Invågade deluxe, fan nice. Nej, det kan jag inte för det är trauma damage jag har. Det var, nej men, ja det var... Trouble ahead. Det är Nino som är död, förlåt. Nino, hila. Nej, ta inte pengarna! Ta inte pengarna! Vem tog pengar? And it's seen me! Jag undrar vad det var som blev så himla argt där. Undrar varför det kommer så mycket hård. On the condition you cover my ass. Ingenting mer som ligger och skräpar någonstans. Ogre. Intel over here. He's bleeding. Oh, det är en snitch som står utanför. Direkt till vänster. Me and Dad, reloading. Where's my brother? Going in. You wanna show us how edgy you are? Gotta hurt! Well, maybe you should be up front. One person to try and pursue. Oh! Okay, let's do this. Just wait there a second, please. Kala, that thing of yours better stay under our control. How? Kom igen, Jeff, ut med dig! Kommer den ens undan?
här tänker jag. Hey, I think we need to focus on this one first. Åh, oh, det kan komma upp i alla fall. Ah! Jag kommer inte här under. Ja, kött bulle. Nice. Wow! Kom han ifrån? Ja, nu sticker han. Skyndar vi oss och lägger grejer. Leon nere. You see that? Jag såg det, men jag såg att du sprang. Thanks, Hal. Kom igen, bror, känn upp med dig. I'm going this way. Jag går och öppnar det här jävla rummet här inne. Ja, jag gör det. Jag går och hämtar fler grejer inne i. Jag tror vi, som inte har glömt kanske. Hallå, ja? Ska vi köra igång musiken, eller? En till? Nej. I'm dead. Hård! Varför kommer det så många hårds? Vad är Leo? Whoa! Whoosh! Thanks for the tip. Aj! Yeah, I'm good. Aj! You're hungry.
morgon. Jesus! Vi har lite problem. Jesus! What's that? First aid cabinet over there. First aid cabinet. First aid. Skynda dig. You should patch yourself up. Ska du ha han eller? Nej. Kommer de? Ja, det är ingen hår, det är ju bara såna här... Det ligger en DPV inne i badrummet. Gör det. Jag fixar du. Där var det en. Ja. SMG-ammo. Oh, jag använder det. She's dead. Those shiny things that come out of the end of my gun could really use some right now. Jesus! Så här lång tid har jag aldrig överlevt. Jag fixar jukeboxen. Vänta lite, vänta. Okej. Okay. En sekund. Jag måste bara ta något annat vapen för jag har ingen ammo kvar. Finns ingen. Okej, okay. Ah, tar vi M249 då. För att fuck you. That was a lot of bad things. Ja, jag har bara 18 skott här också så att. Ja, men ta ett annat vapen då. Ja, du fick jag 20. Vad behöver du för vapen? Nej, jag har den här. Shotgun pump excels. Så. Jag slänger lite shotgun ammo här till dig. Kan jag få, eller ja, jag slänger de andra assault ammo. Kan du slänga det här? You should use that med kit. Rifle eller? Ja. Here, ammo. Tack. Så. Okay. Less breathing, more bleeding. Så, starta. Kör. Åh, oh, det kommer en fluger. Fan, du! Jesus!
Colleen, you're the best. Kör med en gång då. Everyone still in one piece? Ta något annat vapen istället. Give me. Kör vi? Kör! Jag hittar ett ställe här där de typ inte attackerar dig. De bara springer förbi dig. Whoa! Now that... Keep your distance, handsy! Ow. Herregud! Jag kör jukeboxen. Yes. Holy fuck nuts, that's a lot of ridden. Nej! You mother effer! Oj, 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 oj. Den var sjuk. Ja, den var verkligen sjuk. Oh shit, vi har fortfarande kvar en bana. Oh my god. Ja, hården där, ja. Man kan väl dra ner den, eller? Nej. Nähä, man kan inte det. Nej. Vad bra. Vad bra. Oh my god. Oh, en blå där. Och två blå. Bonus intel. Men där har du instant trauma. Den längst ner. Healing reduced på den i mitten. Ooh. Jag tror ändå den på mitten där alltså. Do it! Kör vi på det? Det är lite pest och kolera visserligen, men... Kom igen. Sa du kolera? Kolera! Where the hell did you learn to fight? Clown school? Åh, oh, vad mycket hopp man hade. Det var mycket pengar man hade. Men... Oh, väldigt mycket. Jag har 50 kvar för den som vill ha. No copper, no deal. No copper, no deal. Knock that shit off. Playtime's over. We've got to work. Oh my god. Oj, det var fågel där med. What's that? Oops, där dog alla fåglarna där borta. Au! Oh. Breaker. Let's go, Dottie. Ow. Oh. Ow.
Kunde vi ta pengar? Au! Au! I'm a dude. I'm surrounded. Help me up, damn it. Oh, you got to be fucking kidding me. Hey. I'm a dude. Lite så kanske. Oh, 19 supply point. Wow. Wow. Very good, very nice. Well, that sucked. That sucked. Det blir ett bra avslut på streamen. Jag var totalt mega körd. Ha allihop, hoppas ni har haft en bra kväll och att ni har gillat streamen. Den här streamen var ju tillägnad till Sten Fredsberg som är Miriams morfar. Så de har tillägnat honom. Så jag hoppas att ni njöt tillsammans med oss. Så får ni ha det helt, helt underbart resten av kvällen. Ha det gött! Hej då!